Ja, kära vänner. Nu är det varmt. Nu är det riktigt varmt faktiskt. Så är det. Och ja. Det är en ny vecka. Det här blir en vecka. Som ja, blir annorlunda helt enkelt. Det är alldeles säkert. Det är alldeles säkert. Och vi står inför någonting oerhört omvälvande. Det märks lite grann i det massmediala klimatet i landet. Det gör det. Ja, den här midsommaren, alltså hur var den här helgen egentligen? Den här Operation Garbo. Ja, romanen. Det var ju folk där och vi kommer tillbaka till det här. Vad var det som hände i helgen egentligen? Mm. Vad händer nu? Nu spelas det ut det här. Hur går det i USA med det här valet? Vad händer i Ukraina? Och så vidare. Ja. Det är speciellt. Det är mycket speciellt. Vi skriver den 27 juni 2022. Och då, kära vänner, är ni i veckan. Det är dags för ett måndagsmys. Ja, det är det. Det är svettigt. Det är det. Det är svettigt på de politiska bänkarna. Framförallt. Det stundar omvälvningar. Det kommer finnas de som har sagt och gjort. Och så kommer det finnas alla andra. Det är vad som blir kvar. Och de som har upprätthållit det här. Ja, det är som det är helt enkelt. Det är som det är. Och som vanligt, ni ska ha det allra största av tack för att ni är med och medverkar i det här folkbildningsprojektet. Ni ska ha ett stort tack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha ett stort tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och ni ska ha ett jättetack för att ni hakar på telegramtjänsten och följer under kanalerna med Cornelia och Greberg och Free People's Movement. Free People's Movement har fått fäste i USA, märkligt nog. Det här Ericsson Report. Ja, amerikanerna är förfärade. Vad är det här för jävla spektakel alltså? Men det hänger väl ändå inte ihop med Finland och såna här grejer. Och, oh nej, säger vi. Oh, inte alls, nej. Jag har ingenting med Stella Polaris och Mannerheim att göra det här, inte minst. Alltså. Och han den där Mannerheim, han där han som fyllde år och fick besöka Adolf Hitler i mitt underbrinnande krig och sådär. Han hade ingen donna här, inte. Nej. Han som hette Wallenberg, nej. Nej, men så var det ju, naturligtvis. Och då vaxnar de, va? Och det blir bara värre, hur mycket man än, ja, tjatar på, liksom. De tror att de är mål, liksom. Och tycker att det här är för jävligt, borde slagit stopp för länge sedan, och så kommer det lavin eller våg eller våg eller våg. Ja, på varandra. Ja, det är konstigt här. Hur det kan bli. Mm. Det är speciellt, det får man säga. Det är mycket speciellt. MOU, ett annat värde än en IOU helt enkelt. Men ändå nästan lite samma sak, va? Memory of understanding. Ja, det är liksom en, som en IOU, det är också en överenskommelse på något vis alltså. Mm. MOU, Memory of understanding. Ja, hur var det där egentligen med den förra utrikesministern Mike Pompeo? Åkte han runt och skrev något där med 150 länder sådär? Om ett clean internet. Ja. Amerikanerna är förbannade nu, alltså, de kan inte ens ringa 112 utan att Ericsson bestämmer på hur det där ska gå till. Det tycker de verkar konstigt. Vilka småaktiga jävlar. Helt enkelt. Det är konstigt att de är. Ja, man vet ju inte. Det här kan sluta. Men det kommer att göra. Och ja, vad ska man säga? Spelet om Ukraina. Det är ju spelet mot Ryssland. EUs agerande. Det amerikanska agerandet. Och ja, ända sedan det här kriget börjar då
så har EU och väst hållit Ryssland ansvariga för den efterföljande livsmedelskrisen. Det har rådet Afrika att stå på västsidan. Det har man, alltså man har sagt att man har rått Afrika att stå på västsidan. Afrika som har varit anti-väst länge har dock inte stöttat EU och väst för att sanktionera Ryssland. Och nu gör man så att man får liksom inte köpa livsmedel, man får inte köpa konstgödsel och såna här grejer. Och man kan ju nästan säga att visste man inte bättre skulle man tro att EU är ju bort som är flit. Alltså, hela afrikanska kontinenten blir ju mot EU nu. När de inte liksom, Afrikas mat och gödselkris då är akut. Det kommer att skada Afrikas skörd nästa år. EU försökte flera veckor att vinna Afrika till sin fördel genom att erbjuda nya medel till sina fattiga grannar i Afrika och Mellanöstern. Samtidigt som man försökte övertyga dem att EU inte ska skyllas för de här sanktionerna som de har infört mot Ryssland. För att de har dåligt med mat alltså. Jag menar, vad är det för strategiska genier här? Varför gör de precis allting fel hela tiden? Är inte det konstigt? Kan det vara en tanke? Kan det vara planerat? Har de inget val kanske? Ja, vet ni, är de tvingade helt enkelt nu? Av ett eller annat skäl. Man skulle kunna tänka sig det faktiskt. Ja. Det skulle man ju kunna tänka sig. Och det är ju lite speciellt ändå. Ja, och det svenska rättssystemet, ja. Det är en del i det här som har gjort allt det här möjligt. Och ingen liten del heller. Det visar sig då att i Sverige kan man bete sig lite hur som helst i de här sammanhangen. Det blir liksom inga rättsliga påföljder av någon anledning. Och det här blir bara dummare alltså. Högsta förvaltningsdomstolens beslut beklagligt. Reglerna om företrädaransvar måste förändras, skriver ju Dagens Juridik. Det handlar om det svenska rättssystemet. Noga räknat så finns det inte så mycket i det här rättssystemet som är så särskilt mycket att hålla fast vid. Och tragiskt nog så är det ju inte överdrivet många jurister som har så att säga agerat för att det här ska liksom rättas till då eller sådär. Många som har tänkt på sin lön främst verkar det som. Sin egen nytta tycks ha gått före här hela tiden prioritetsmässigt. Eller prioritetsordningsmässigt kanske man ska säga. Det där är ju speciellt alltså, det får man ju säga. Mycket det kommer mer, var så säkra. Och ja, man får försöka hålla folk upptagna då, liksom det här med artisternas ilska mot det amerikanska abortbeslutet. Vad handlar det där om? Ja, som vi har sagt 10 miljoner gånger nu ungefär, att det handlar om Planned Parenthood som startades. Ja, eller Planned Parenthood International som är den ledande aktören på fosterdelshandeln på planeten då. Och även det här adoptionscentrum figurerar i de här sammanhangen också. Men det där är speciellt alltså. Speglar en människosyn som är närmast svensk, och den kommer inte uppskattas internationellt, helt säkert. Helt säkert. Jaha, artisternas ilska mot USAs abortbeslut alltså. Och ja, fuck you då, säger man till högsta domstolen, som faktiskt säger rakt av, precis som Donald Trump sa, att här ska tillbaka till delstaterna. Det där Wade-historien, det är ju liksom, ja, det är nog helt, ja. Och de här artisterna då, Taylor Swift, Pearl Jam, Idols, Billie Eilish, Jarvis Cocker och så vidare. Det här är ju liksom, vad vet de? Vad är de duktiga på för något? Jag menar, de fångar folk med enkla medel. Och inte är de några liksom experter på de här juridiska vinklarna. Det är de inte. De tycker en massa saker bara. Men det är som sagt, det är dåligt grundat i väldigt stora. Varför är det mörkt idag? Det är för att vi
det är varmt ändå om jag säger så, så behövs inga extra lampor då för det ska bli riktigt jävla varmt där inne. Mm. Ja, det där är speciellt och det kommer att bli värre alltså det här. Och frågan är ju då om det kommer att ta fart med de här, vad ska vi kalla det för? Små tillställningarna när man då Black Lives Matter och Antifa de här ska protestera. Mm. Men det gör nog inte så mycket om det gör det, för det kan ju vara så att någon har planerat för det här. Det kan ju vara så. Och möjligen är det ju som så nu då när saker och ting går ihop jättemycket och amerikanerna hör av sig så och upptäcker att det här med Ericsson och så vidare. Det kan ju vara så alltså att flera har gjort den här upptäckten som vi har gjort för länge sedan. Mm. Och faktiskt har planerat det här. Jag är inte säker på att man ska så att säga, lämna det argumentet helt obeaktat. Nej, det tror inte jag faktiskt. Mm. Det är som det är förutom att det är varmt alltså. Och ja, de har ju som alltid en rätt så begränsad vy på verkligheten. Det är ganska snävt perspektivet i det här. Och det ger ju ett ganska sinistert bakomliggande syfte till själva existensen i det här. Att människor skulle slå mynt av det här och börja med fosterhandel. Ja, det var ju ingenting man, så att säga, torgförde från början, utan det blev så ändå på något konstigt vis. Undrar hur liksom. Mm. Ja, 150 artister skrev under mot det här förslaget som nu alltså gått rakt igenom bara. Mm. Det var ju konstigt. Mm. Sverige naturligtvis. RFSL startade Planned Parenthood International. Kanske de har upptäckt det också. Kanske Pride-rörelsen och sånt. Har att göra med det här. Mm. Den är finansierad från RFSL tror jag va? Ja, det är lite RFSL över den ja. Mm. Sponsorerna av den där verksamheten. Vad är det för några då tror jag? Ja, Storstalen är med i alla fall i Norge. Ja. Han har ju bolag ihop med Vimalkovax och Wallenberg. Ja. Konstigt. Det var en extremist som gjorde det där i Norge, sägs det. Mm. Ja. Hade han något med narkotikahandel förresten? De där hotellen görs det upp narkotikaaffärer på dem, eller hur är det där? Jag är inte så säker. Kanske någon vet. Underrättstjänsten har vi sagt förut, alltså borde nästan ha tagit fasta på det, va? Kan man tänka sig. Mm. Närmast tjänstefel annars, tror jag. Ja. Sådär alltså. Och de europeiska ledarnas historiska beslut, alltså det, ja. Det gick Ukrainas och Moldaviens väg, alltså. De blev officiella kandidatländer, alltså för EU-medlemskap. Fantastiskt. Ja. Ja, en anslutning kan ta årtionden, men ja, som sagt, många tror liksom att EU på något vis försöker ta självmord i det här. Är det säkert verkligen att tyskarna vill betala för Moldavien och Ukraina? Jag vet inte. Det där är märkligt alltså. Mm. Det där EU-projektet, hur blir det med det tror ni? Jag tror att det frasar, men det tror jag också. Det tror jag faktiskt. Kan ligga något i farans riktning, så att säga. Ja. Det där är lite speciellt alltså. Och man kan väl säga att det här har vi tjatat om nu så länge, så det är liksom, ja. Mm, det är bara att mala på alltså. I USA så har det gått ett år sedan han, John McAfee dog, alltså han dataprogramsliran där alltså. Mm. Ja, och myndigheterna har inte släppt kroppen där av någon anledning. Ja, det där var ju konstigt alltså. Mm, han var lite excentrisk den där. Svårt att säga vad det var riktigt, men det konstigt var det en kredit ett år utan att
kroppen har lämnats ut. Har de kroppen ens? Vet man det då? Vad kan det där vara egentligen? För någonting är det ju uppenbarligen konstigt om inte annat. Så är det. Som sagt, det ligger en hel kennel där begravd alltså. Och det kanske man ska tänka på. Japans uppmaning att klara den här extremhettan, den är att man ska släcka lampan alltså, ungefär som vi gjorde. Men det är för att det inte skulle bli ännu jävla varmare i vårt fall. Den japanska regeringen har uppmanat människor i och omkring huvudstaden Tokyo minska användning av elektricitet under måndagen på grund av extremhettan, skriver BBC. Och ja, man ska släcka onödiga lampor och behålla luftkonditioneringen på för att undvika värmeslag alltså. Det har nått 40 graders sträcket under helgen i Tokyo. Det är ju ganska varmt. Vi har inte mer än 30 i det här rummet. Så det är ganska svalt och skönt i sammanhanget. Ja, så det är många som tycker det är varmt nu helt enkelt. Och några som tycker det är ganska varmt också med de här heta dagarna. Det är ju de som bedriver intensiva diskussioner om Sverige och NATO-ansökan och inför handlingarna i morgon då alltså. I Madrid. Både Sverige och Finland har gått in med en konstruktiv attityd, säger utrikesminister Ann Linde i SVT:s Agenda. Ann Linde vågar inte lova en lösning under NATO-mötet i Madrid, men ser positivt på samtalen i alla fall. Det finns möjligheter att vi tar konkreta steg framåt, säger han. Och fantastiskt, ja. Linde tror att Turkiet ser att Sverige är seriösa i förhandlingarna, säger Linde. Ja, exempelvis har Sverige erkänt att Turkiet har stora problem med terrorism och att Sverige är beredda att kämpa mot terrorismen. Sverige har också samma syn när det gäller den av EU, USA och Turkiet terrorklassade kurdiska gerillaorganisationen PKK, säger Linda. En del saker har man olika syn på, alltså, men man kan komma framåt ändå genom att man respekterar varandras olika ingångar. Till exempel att vi tar den oro som Turkiet har för terrorism på fullt allvar. Turkiets president Recep Tayyip Erdogan har samtidigt inte signalerat att det skett några framsteg för den svenska NATO-ansökan. Nej. Ja, i ett telefonsamtal med statsminister Magdalena Andersson på lördagen upprepar Erdogan krav på att Sverige måste förändra sin attityd till kurdiska organisationer enligt det turkiska presidentkansliet. Erdogan upprepar också kraven om att kurder ska utlämnas samt att svenska restriktioner för vapenhandel ska upphävas. Alltså, ja... Det är olika saker vad man ger sken av utåt och inåt, tycker Linde om det. Sverige har ett av världens starkaste regelverk kring vapenexport och varje enskilt beslut bedöms i för sig, eller bedöms var för sig, framhåller Linde. Om vi kommer in i militärallians där vi ska försvara varandra kommer det att få effekter på varje enskilt beslut. Det avgörs från fall till fall, men självklart är det så att det påverkar om vi kommer att vara med i samma allians alltså. Förhoppningarna har varit att de svenska och finländska ansökningsprocesserna skulle kunna gå i mål under mötet i Madrid alltså, och samtliga 30 medlemsländer måste alltså säga ja för att Sverige och Finland ska släppas in, men Turkiet förhalar det här och ställt en rad krav för att säga ja. Jag tror att man inte kommer från någon lösning före mötet i Madrid, säger Niinistö och Finlands president. De två länderna kommer inte att lyckas komma överens med Turkiet i de pågående förhandlingarna innan dess, tror han då. Ja, vad ska vi säga? Ja, det här med Finland och Sverige och historien bakåt. Och nu är amerikanerna intresserade av det där och undrar om Nokia och hej och här. Ja, vad månde bliva, alltså, det är fantastiskt. Det samlar liksom ihop sig. Samtidigt som så att säga intensiteten i de nyheter som kommer, det verkar liksom kollapsa lite grann. Det verkar som att det dras in luft och det hålls andan alltså nu. Det är lite så på gång alltså. Det är ju konstigt här faktiskt, det måste man säga. Fantastiskt rent ut sagt.
Jaha, och ett hemligt nätverk av kommandosoldater och spioner från USA och några av dess allierade arbetar för att tillhandahålla vapen, underrättelser och utbildning till Ukraina, rapporterar New York Times på lördag med hänvisning till nuvarande och tidigare amerikanska och europeiska tjänstemän alltså. Och mycket av verksamheten bedrivs alltså på baser i Storbritannien, Tyskland och Frankrike. Vissa CIA-agenter har varit stationerade i Östeuropa då, men mestadels i huvudstaden Kiev, säger tidningen då. Agenterna har till uppgift att dela satellitbilder och annan underrättelsetjänstinformation med ukrainska trupper, berättas det då. Och ja, USA tillkännagav evakueringen av militära instruktörer från Ukraina i februari. Kort därefter inledde Ryssland sin militära kampanj. Konstigt va? Eller? Ja, det här är mycket märkligt alltså. Jag vet inte, det känns inte som det finns mycket kvar att säga i de här frågorna. Det är för fan helt uppenbart vad som händer. Helt jävla uppenbart. Mm. Och ingenting annat. Det är lite udda, kort sagt. Mm. Ja, ja. Vad ska vi säga? Egentligen så här, G7 då har... börja tycka till en massa saker här och ja, 3 dagar långt toppmöte, G7 startade i Tyskland igår då. Mm. Jag vet inte. Och idag så, eller igår så kursade Ryssland helt enkelt. Mm. Ja, jag vet inte. Det är klart att... Mm. Så är det. Och det är ju som det är. Jag tror har de ingen statsobligationer där. Spelar det någon roll då för det mest seniora kapitalet i hela systemet om det börjar haverera som den där småländer? Jag vet inte om valutamarknaden var bra av det, men det lär ju visa sig om man säger så. Och ja, det är lite som det är alltså. Jaha, och de här islamofoberna då. Ja, vad fan ska man säga? Det finns inte heller mycket kvar att säga här nu. Har de liksom inte fattat bättre så... Då är det ju så. Men sunnisekteristisk extremism, det är ju en fråga för den muslimska världen att hantera. Det är ju så. Antingen så hanterar den muslimska världen sin inhemska problematik. Eller också ska det vara någon slags jävla jättekrig då. Jag undrar vilken som vill ha vilket där. Mm. Och det är också konstigt så där. De här människorna som håller på med det här. Då, ser de inte att det är ju liksom ganska uppenbart vad det är för någonting? Men, och jag vet inte. Det är konstigt det där. Det moderna till krigets komponent. Vad är det här? Spelar de ingen roll i de här sammanhangen? Utan det är liksom det att det är... Det är galna islamister. Det är det. Visserligen skapade av västmän ändå. Ja, jag vet inte faktiskt. Det är en fängelsedömd polis som kom till rätten i uniform som är en av toppnyheterna på Dagens Juridik idag också. Man undrar ju lite grann om ja, naturligtvis i rättssystemet vad det är och förtroende för polisen blir vad det är. I den här utvecklingsriktningen så är det också. Mm. Men fan alltså. Jaha. Ukraina har verkat som en marionett, skriver då Global News då. Och ja, tidigare drogs dess trådar av USA och nu är EU redo att göra samma sak. EU har beviljat Ukraina en kandidatstatus som sagt. Och ja, jag vet inte. Det är ju en larvig soppa. Alltså. Det måste jag säga. Det måste jag säga. Och ja, vi får väl se hur länge det här behöver hålla på. För det kommer ju annat naturligtvis. Så det kommer komma massa saker när det gäller den amerikanska militärens roll i det här. Den militära lagstiftningen om ockupationer till exempel, eller vad som har för sig gått i USA under valet och så vidare och så vidare. Det är ju
jätteviktigt att börja intressera sig för det där nu alltså. Och ja, när det handlar om ekonomin så är det väl egentligen bara att konstatera det att det här handlar om skuldmättarna, så vill de inte säga det, men det är en annan femma. Och de flesta, eller i vart fall allt fler, börjar nu begripa att det här är någonting som är generalknas alltså. Helt värdelöst. Och de rör inte det, varför inte då? Nej, det är ingen idé. De sitter så djupt i skiten så det liknar ingenting. Mm. Och man kan ju tänka sig så här att de politiska partierna inte gör det, det har vi ju förstått för länge sedan. Alltså. Att inte ens kunna ta chansen nu och ställa sig upp. Är inte det märkligt? Hur många av de politiska partierna bedriver ledning, upplysning till ledning och vidare upplysning och ledning? Hur många är det? Är det noll? Ja, noll, ja. Det är konstigt. Borde inte någon vara intresserad ens? Någon enstaka? Mm. Ja, jag vet inte. Konstigt. Det där hur det kan bli. Ja. Ja, du. Det är hela världen som är inblandad i det här. Den ryske finansminister Anton Siluanov har beskrivit situationen som en fars. Han bekräftar att betalningen inte kan genomföras av de här räntekostnaderna på de statspapperna då. Och ja, det är ju, för det första så kan inte utländsk infrastruktur, banker och förvaringsinstitut handla med Ryssland och ha med Ryssland att göra. Det är förbjudet. Alltså det andra är att utländska investerare uttryckligen förbjuds att ta emot betalningar från Ryssland, säger han. Enligt Blomberg har konkursen mest symboliskt värde och får inga konkreta konsekvenser för Vladimir Putin. Konkursen innebär att landet inte kan låna pengar från västvärlden, något som redan är omöjligt på grund av sanktionerna. Att ett land försätts i konkurs är inte samma sak som när ett företag gör det. Att Ryssland går i konkurs innebär i praktiken att utländska långivare inte anser att landet är kreditvärdigt. Ja, nej, det gäller ju statsobligationerna då naturligtvis. Det är ju konstigt det här. Mm. Vem skulle kunna tänka sig komma att förlora på det? Ja, det får man ju försöka fundera ut om man inte har förstått det ändå kanske. Mm. Landets statsobligationsmarknad menar du? Ja, ja. Mm. Jaha, och vad ska vi säga? Det är ju tragiskt det här med människosynen som Sverige håller sig med och ändå kallar sig en humanitär stormakt, eller kanske just därför kallar sig för en humanitär stormakt, men det är naturligtvis är världsledande på människohandel och såna här grejer. Mm. Det sägs att det fanns container med folk också på Estonia numera. Mm. I flera tillfällen. Om det var så på olyckskvällen där, det framgår kanske inte än. Ytterligare en aspekt på det där kanske. Ja, det är ju helt otroligt alltså. Mm. Ja, vad ska vi säga egentligen i stort? Alltså mycket av det här går ju igen nu och kommer tillbaka. Man tittar och klär av Hollywood. Vad har vi sett från de filmer när vi växte upp? Och vad var populärt och varför var det så egentligen? Vilka myter odlades? Vilka bilder såg man till att de fastnade i människors medvetande? Vilken optik projicerades ut? Mm, fanns en tanke bakom det här hela tiden? Det kan ha varit så. Oj, oj, oj. Ja. Mm. Faktiskt. Och ja, historien har sina vingslag nu. Och det blir bara mer tydligt. Vi kör om igen. Liksom. Det var så lite som den där Pelle Almgren. Liksom. Wow, liksom. Ja, ja. Det är som det är. Och Jordbruksverket och Trafikverket sätter därför upp skyltar på rastplatser och manar för riskerna med afrikansk svinpest på flera språk. Alltså. Det handlar om enkla men avgörande saker, som att inte kasta matrester i naturen eller rengöra jakt.
stövlar, säger Lotta Hoverberg, chef för smittbekämpningsenheten vid Jordbruksverket i pressmeddelandet. Skyltningen prioriteras i Skåne, Halland och Blekinge och Sörmland, där risken för ett utbrott bedöms som extra stor. Likflyttfågar landar bevingade afrikanska svin i den svenska myllan. Jordbruksverkets egna svin varnar med skyltar alltså. Ja, så kan man kanske säga då, jag vet inte. Det där är ju faktiskt vanligt, de springer runt de här afrikanska svinerna lite snabbt sådär. Och det här med Watergate har vi pratat om hur mycket som helst. Det handlar om DEA, Drug Enforcement Agency. Det handlar om att komma till rätta med narkotikapolitiken och så vidare. Och det kom Richard Nixon på, och då blev det Watergate av alltihopa där. Eftermälet för Nixon är på väg att börja revideras, och då är det någon annan som sitter med Svarte Petter, och vem kan det vara, tro? Är det någon som har någon idé kanske? Att höra? Ja, ja, alltså, djupa staten, ja, jo, kanske det. Faktiskt. Mm. Jag kommer ihåg att det var varmt förra året, men frågan är om det inte varmare i år. Det måste vara klimatet, alltså. Det tror jag. Det känns som det i alla fall. Ja. Och ja, Aftonbladet försöker med att det är första tecknet på kollaps här. Alltså det var inne, nu är det dags, alltså domedags. Ja. Det är liksom jättedåligt alltid med miljön och klimatet. Ja, visst. Sådär. Och ja, många gör sina analyser när det gäller då situationen i Ukraina och framväxten och vad som hände, och allt fler börjar se att det här verkar inte vara någon invasionshistoria, så det verkar vara något annat. Mycket nazistgrejer, nazistanslutningar. Finns det några i Sverige? Vi får se vår historia ut. Vad har hänt? Svårt att säga det. Ja. Jag vet faktiskt inte heller. Ja. Tyskland sägs vara det första stora europeiska landet som kommer att välja bort EU-sanktioner mot Ryssland, säger man nu i lite olika medier. Det är klart att det får man ju se som en vattendelare det här. Och ja. Vad ska vi säga? De klarar sig inte utan det där. Och det visste man inte det innan. Jo, det gjorde man faktiskt. Och ändå så blev det så här. Det är ju väldigt märkligt. Mm. Så gör man så här i alla fall. Kan det vara uppspelat för att det ska bli så här? Kan det här vara liksom enda sättet att visa hur det här egentligen ser ut? Hur det här egentligen fungerar? Hur lite människor förstår av det här? Och liksom sätta in dem i problematiken. Och få människor att börja granska sig själva och sina värderingar. Sina känslogrundade värderingar, ska jag säga. I en lite mer verklighetsanpassad omfattning. Ja, det kan vara så faktiskt. Det är ju lite sådär kanske. Ja, som sagt. Och det är ju mycket med den här abortfrågan. Och visst. Mm. Så är det ju. Absolut. Norge har importerat rysk torsk för 1 miljard spänn. Och de tycker inte det verkar sådär jättekonstigt, ska man säga. Och sådär. Ja, från annat håll så tycker man att det här är ju liksom, det här är ett sätt att finansiera det ryska kriget, och därför måste det avbrytas då. Och frågan är om någon på allvar är så dum som tror att det här liksom överhuvudtaget har med någonting att göra. Ja, det finns ju en del som fortfarande håller på och naturligtvis håller i, och därför måste man spela det här lite längre. Det här måste spelas ut på det sätt som ger tillräckliga opinionsbildningsmässiga förändringar. Därför måste det tragglas på så här. Och ja, vi har ju som sagt, ja, gnölat lite på det här, ja, om vi ska säga kalibern då på nivån eller så där kanske. Och det blir ju inte bättre då, som sagt, inför ett fototillfälle under G7-mötet hånar världsledaren och Rysslands president Vladimir Putin, alltså, för han red barbrustad då i något tillfälle då, och så, ja. Vi måste visa musklerna, sa Boris Johnson. Alltså. Ja, ja. Det må ju vara som det är med det. Alltså, det är bortom löjligt, skulle jag säga. Alltså.
Och tusentals protesterade då i Madrid då, mot det här NATO-toppmötet. Det verkar inte så populärt det där NATO heller. Av någon anledning. Jag vet inte. Det kanske är väldigt populärt alltså. Och ja. Det går tungt ändå. Alltså protesterna är igång. Alltså. Ja. Jag vet inte. Vi får väl se vad som händer. Mm. Ja. Löjligt i alla fall. Är det dags att Peter Hultqvist eller Ann Linde offras nu här? Ja. Den turkiska säkerhetstjänsten är välkänt att både försvarsminister Peter Hultqvist och utrikesminister Ann Linde odlar vänskapliga förbindelser med den turkiska statens fiende. Hur kunde regeringen föreställa sig att det skulle passera omärkt, skriver Jonas Gummesson i Aftonbladet. Alltså. Ja. Vad konstigt att det blev så bra. Det var ju konstigt. Men det var inte konstigt. Handlar om optik? Kanske. Kan det vara det? Ja, jag vet inte faktiskt. Det måste man ju faktiskt nästan vara expert. Vi får fråga Marcus Oskarsson, kort sagt. Vi får fråga honom. Jaha. Och som sagt, abortkliniker avbokar då i USA. Mm. Det där är ju konstigt alltså. Det där är ju konstigt. Det där med aborträtten. Alltså det stod inte i grundlagen. Mm. Det där är märkligt. Faktiskt. Vi slog ett slag för David Clark. En amerikansk polis. Alltså, eller polischef snarare. Och det kommer en helt annan tid. Snart. Och de här upploppen, de här konstgjorda konflikterna, tiden för det här är över nu. Den är långt över tiden gången. Mm. Det kommer helt annorlunda grejer, kort sagt. Ja, CIA förberedde kriget i Donbass redan 1957 som en del av det antisovjetiska upproret, säger militärobservatören Alexander Artamonov. Och på 60-talet planerade CIA särskilda operationer i Ukraina. Enligt den amerikanska analytikern skulle man antisovjetiska upproret fått stöd i många regioner i den ukrainska SSR. Uppdelningen för och emot Moskva skulle ha passerat ungefär samma gräns som nu skiljer DPR, LPR och Krim från resten av Ukraina. Och sådana slutsatser kan dras från studien Faktorer för motstånd och aktionszoner för specialstyrkor Ukraina 1957. En CIA-handling som är avklassad nu, avklassificerad, alltså hemligstämpeln är lyft alltså, nyligen, och den citeras i detalj av BBC. Tänk vad konstigt att de gör det här nu alltså. Valacho. Men vänta här nu alltså, ja. Det verkar konstigt alltså, det är lite samma på något vis idag alltså. Det här är ju jättemärkligt, hur kan det här hänga ihop? Alltså har det varit inblandning av underrättelsetjänster här innan då alltså. Nej, jag vet inte. Ja. Mm. Ja, som USA genomförde då efter 60 år. Det är fantastiskt alltså. Bara har legat i på något vis. Jaha, och i Sveriges Kalkutta där, hur ser framtiden ut? Fortvikens industriområde, SCA:s vd i stor intervju där alltså. Mm. Det här med energin alltså. Mm. Det är en konstig grej. Mm. De där transformatorerna som transformerar energi. Från tryckventiler och grejer. Ja, det där är speciellt, det måste man säga faktiskt. Jättespeciellt. Ja, räkna inte med inflationskris utan jobbkris. Nej, systemet är skuldmättat så det blir liksom bara löjligt allt det här. Och det kan vara så att amerikansk krigslagstiftning eller militärlagstiftning kan vara någonting att känna in nu här. I de här sammanhangen. Mm. Faktiskt. Mm.
Och det där mellanårsvalet verkar bli intressant. Ja, vem vet hur det här slutar? Jo, det vet man. Faktiskt. Det vet man alldeles säkert. Och ja, den stora ironin är alltså att det är demokratiska städer som bränns av de här demokraterna i demokratiska stater, alltså när aborter fortfarande kommer vara tillåten på det sättet. Så att man kan hålla på med fosterhandeln, inte det är lite tjusigt så att säga. Det är lite så där värt att beundra, kan man ju tycka. Mm. Ja, ja. Alla poliser i yttre tjänst får kroppskameror, och i artikeln i SVT så för man fram ett lite märkligt argument då, men kan också öka tryggheten för det som grips. Ja, med avseende på att den här tidigare nu polisen som dök upp i uniform där, vad han hade ägnat sig åt, så kan man väl säga så här att ja, på något vis så verkar det vara finnas en hel del röta i den här kåren. Och jag vet inte hur många gånger man kan sänka IQ-kraven för att komma in där. Man kan ju snart börja så här, ju lägre IQ desto bättre då kanske. Men jag är inte säker på att folk i allmänhet uppfattar det som irriterande. Det tror jag inte faktiskt. Ja, ja. Det är som det är. Och ja. Nya sanktioner mot Ryssland. Inget guld till USA och Europa. Så man får inte köpa guld därifrån längre. Ja, och man tillsammans med Kina och Australien så bryter man mest guld i världen, och befintliga sanktioner har redan i princip stängt ner de europeiska och amerikanska marknaderna för landet. Men det nya beslutet kommer att helt kapa banden i de här sammanhangen, och det är ju ja, världens största handelsplats är det då, i New York och London alltså. Vem är det som drabbas av det här egentligen? Men det är inte planerat, nej. Nej, de där fyra gubbarna med förstoringsglas, de vet ingenting om sådana här grejer. Nej, då vet vi att de inte vet det helt enkelt. Och man ska lära sin historia. Det är många historiesidor som är aktiva nu alltså. Men de glömmer alltid nästan någonting alltså. Och man säger då att, 1675 då hände någonting och så vidare. Man gjorde 1638 också. I de här sammanhangen. Mm. Ja, det hände något med han Eriksson där, Leif också. Ja, ja. Såklart alltså. Mm. Det är speciellt alltså. Ja, vi har ju tjatat några år om det här då. Och ja, vad ska jag säga egentligen? Det är ju som det är. Hela tiden, och det går bara runt alltså. Det som var intressant här om dagen, det var på X22 också, när den här Greg Phillips, han bakom de här 2000 muler, fick frågan hur länge han har hållit på med det här egentligen. Och han är ju i stort sett nere på 80-talet alltså nu. Alltså det är lite tidigare helt enkelt. Mm. Och vi kan väl säga så här, någonstans runt 82 där, så kan vi nog vara helt säkra på att entiteter hade börjat med ja, den typen av massövervakning som pågår idag alltså. Mm. Och kvantdatorerna var ju kända redan på 70-talet då, enligt Jacob Wallenberg själv då. Mm. För då kan ju inte vara de man använder ofta i den här stora mängden, och behandlar den här stora mängden data, det tror jag inte alls alltså. Nej. Och sen gör man sådana här preferenskartor och så vidare som vi har pratat om 100 gånger, och jag vet inte, det är lite sådär speciellt. Och ja, de här småskaliga modulära reaktorerna, vad gör de egentligen? De gör energi alltså. Mm, konstigt. De här transformatorerna, de har tryckventiler nu, för det är en ny sorts transformator. Jag vet inte, men ja, tryckventiler är en... För att transformera, jag vet inte. Är inte det konstigt? Jag vet inte. Men de ser ju långa ut, de där som åker på vägarna i alla fall. Man får nästan för sig att det är delar av ubåtar faktiskt. Men det kan det naturligtvis inte vara sådär. Mm. Ja, några i fyrkanter, men de åker runda också sådär. Ja, ja. Det är... Ja.
Det är som det är helt enkelt. Och artisterna skänker miljoner till abortorganisationer. Som vi märker, alltså, det är ju inte liksom några tyngre delar i det moderna kriget nu. Det är informationshantering, alltså, men det verkar liksom på något vis som att fan. Det verkar panik alltså på Nancy Pelosi och de här. De vet, de försöker. Det hjälper inte. Det går inte, de kommer ingen vart. Det är obevekligt, det är dumt. Bara liksom taktar på. Och man kan se liksom, om man tittar omkring i händelseförloppet, och vi kan upptäcka liksom när det här med amerikanernas kontakter nu och hur det här, så att säga, ja, koordineras. Och båda parter spelar ett spel i det. Och för att kolla liksom så alla hästar är hemma och så här. Så nu är det vad det är, kort sagt. Och ja, vi är förfärligt förvånade över att det blev just så här. Alltså, det är vi inte alls. Ja, käraste ni alltså. Jaha, problem med Swish betalningar påverkades. Hur är det egentligen med det där Swish i bankerna? Alltså? Lite grann som det här med, ja, vad skulle hända, vad som krävdes för att världsekonomin skulle återhämta sig. 31 där. Återigen 32 på samma fråga. Ryska banksystemet reformeras. Guldet lossas från bundet och Krügers imperium kollapsar. Ja, det är det här med banksystem, alltså införandet av BIS kom där ju. Det var ju konstigt alltså. Men som sagt, det där är svårt med amerikanerna också. De har sin massäck, eller på sig, med sin ryggsäck, och de har ju en idé om att utan dem så, ja, helt enkelt. Ja, gamla historier om det här med Estonia och militärtransporter och såna här grejer. Märkligt. Hur de här människorna har jobbat sen. Och får intrycket nästan som att det har varit lite belöningssammanhang där också. Jag vet inte. Kanske inte. Ja. Jaha. Och ja, Sergej Lavrov, han säger ju kort sagt så här att till BBC alltså att vi har inte invaderat Ukraina. Nej. Ja. Som sagt, det är som det är. Det tog vi upp nu senast också i fredags. Hoppas ni har haft en bra helg förresten. Sådär. Vi har haft en jättebra helg. Brottmål liggande i åratal i folketingsrätten. Det handlar om svenska rättssystemet naturligtvis, och det är ju inte så mycket att säga om egentligen. Ja, det är mycket allvarligt, och tingsrätten måste arbeta mer strategiskt, säger JO. Och sen händer det ju inte så mycket mer. Ja. Tyska Lufthansa ställer in 3100 flygningar i sommar. Ja, det var ju konstigt. Verkar som det är koordinerat där. Det ska inte flygas något överhuvudtaget. Kan det vara så? Det kan vara så i alla fall. Faktiskt. Ja, de här tunga transporterna, ja, det är ju som det är. Och, ja. Ja, man vet ju inte. Alltså. Och det här med Liz Cheney, de här teaterspelarna, skådisarna. Eller egentligen säger man väl teaterspelare i sådana sammanhang, de spelar ju teater då. Vill ta med sig eller ragga från andra sidan då. För sitt eget vidkommande. Ja, verkar konstigt det där. Rösta på djupare staten, säger hon i princip då. Och det åkte i Falkenberg, åkte en bit som en liten, ja, ska vi säga, ser ut som en ubåt helt enkelt. En bit av en ubåt. Rätt så rejäl historia där. Vad är det för någonting där? Konstiga transformatorer, säger de. Jaha. Ja, men jag kan ju säga att en sån här SMR-grej, det är ju konstigt, man kan hamna det på båtar och det händer aldrig någonting.
Och så. Ja. Ja, ja. Det är vad det är helt enkelt. Lundin Energi rasade 98% häromdagen, då är det lördags. Och det får man ju säga lite anmärkningsvärt kanske, eller? Ja. Jag tror det faktiskt. Jag tror det. Och vad ska man säga? 3000 döda delfiner på grund av Rysslands diktator, skriver Marcus Oskarsson i lördags. Nej, jag vet inte fan alltså. Om det blir så mycket dummare nu. Det är ju bara som det är alltså. Faktiskt. Och ja. Ulf Adelsson, Rosengren och Carl Bildt där. Profiltunga fastators bolag drar sig ur affär med Diös, får inte finansiering. Är det någon som vill ha sagt något här? Jag vet inte. Hur är det där egentligen om främmande makt ockuperar? Vad är det som gäller då för någonting? Om man inte kan hålla på med den fosterhanden så faller Planned Parenthood. Och faller Planned Parenthood så faller RFSL. Som fäller Pride. Och tänk om allt det här finns dokumenterat, inspelat och så vidare. Ifrån amerikanska underrättelsetjänsters sida. I det dolda. För att rota ut den djupa staten. Tänk om det är så nu. Ja, då blir det tjusigt faktiskt. Kan det vara på något annat vis? Nej, det kan det inte vara. Faktiskt. Bra samtal med Erdogan, säger Stoltenberg då i fredags, va? Tror det var. Eller om det var på lördagen. Ja, vad ska vi säga? Det är ju inte bättre än så alltså. Och det här med den här polisen med frimurarsymbolen på underarmen alltså. Och det är uppenbart att de ljuger då, för den har ju funnits på fler ställen. Men vad är det de vill åstadkomma då? Kanske skylla på frimurarna då. Och alla som har varit på ett frimurarmöte, de måste undersökas och åtalas. Eller? Ja. Är det hur mycket frimurar man är, eller? Hög grad, eller? Vad är det man ska straffa för det här? Går det att liksom kräva ut något rättsligt ansvar i den meningen, för man är med i en förening som heter någonting sådär? Vilka bestämmer vilken? Ja, ni hör själva, så det här är ju helt otroligt, måste jag säga, faktiskt. Jaha. Och det blir lite eljest där när ICA slutar med Swish efter bedrägerier. Vad är det här för något egentligen? Är det delar av det här folkbildningsprojektet? Är det saker som händer ändå kanske? Eller varför går man ut med det så stort hela tiden? Olika saker och sammanhang här. Det är jättekonstigt. Och man varnar alltså från amerikanska underrättelsetjänster om inrikes extremister då, som är liksom håller på med våldsamma aktiviteter då. Det kommer komma som ett svar på de här eller det här beslutet om abort då. Jag får nästan intrycket av att det här är riggat alltså. Men jag vet ju inte helt säkert. Det kan man inte vara alltså. Ja, och det står liksom 20 palmer med tegelsten ett kvarter borta från House Office Building här i Washington. Men nej, okej. Ja, nej, jag vet inte. Det är ju liksom lite sådär helt enkelt. Och stor SAS-strejk närmare. Norge varslar alla 400 piloter alltså. Och från och med onsdag den 29 juni alltså. Ja, jag vet inte. Det är svårt som sagt bara. Och Roxanne Austin föreslås till Ericsson. Och hon har väl lite med CrowdStrike att göra. CrowdStrike har lite grann med Hillary Clintons dator att göra. Så
som har lite att göra med Julian Assange, som har med Seth Rich att göra och så vidare och så vidare och så vidare, allt det här. Men ericssonreport.com har faktiskt koll på det här. Så mycket, inte kanske alltid, men i alla fall en del. Och det räcker långt så. Och ja, det där är ju lite trist alltså. Zelensky, han skyller på Israel. Ja. Och tycker det är för jävligt alltså. När man inte vill sanktionera Ryssland. Ja, det är lite udda, får jag fan säga faktiskt. Eller kanske inte är det. Ja, Kolomojska, jag visste. Och just han jobbar ju Kolomojska. Fan också, vad konstigt. Ja. Jaha, ny engelsk dokumentär. Ja, om Tjernobyl på SVT. Och SVTs budskapet är alltså, ja, Sovjets ledare visste att Tjernobyl var en tickande bomb, men ignorerar det här. Nu är Redbee nervösa och sanningen kommer förmodligen snabbare ut än fort alltså. Mm, det är ju så. KGB:s hemliga arkiv alltså. Ja. Oh. Jag vet inte. Fuck off. Pilotfacket säger i alla fall Sara Skyttedal, som är känd för sin höga moral. Det bevisar hon särskilt när hon var ihop med Robert Nord, och som han var nu också känd för sin höga moral i de här sammanhangen. Och nu är Sara förbannad då för, ja, om man sabbar hennes bröllopsresa alltså. Ja. Oh. Det är konstigt alltså. Och Sara hade ju renoverat lägenheten där tillsammans med Robert. Det var ju någon golv där, någon köksgolv och så. Vad fan gick det med den fakturan liksom? Det var ju så mycket prat kring det där. Jag vet ju inte. Folk pratar som pratar. Det var inte gått upp, gått ner och glogor och en skyldfest idag. Ja, sådär liksom. Ja, jag vet inte, ja. Det är dags för Q att göra, ja, entré igen här. Ja, men det är ingen som säger QAnon då, för det verkar vara som att det gick inte folk på så bra. Alltså, Q var en sak och Anonymous är en annan sak. Ja, någon QAnon, det finns inte. Så var det ju. Vad är det här för något? Tror. Ja. Jaha, och ja, de var snabba på att ta bort de här abortreglerna då som gällde tidigare och införa det här nya alltså. Ja, det var många som var med och var förberedda på det här alltså. Verkar konstigt. Hur kommer det där sig egentligen? Vad beror det på? Är det planerat allt det här, tror jag? Är det liksom som ett stort mekaniskt urverk nu bara? Det verkar nästan så. Det verkar nästan så alltså. Ja. Vi får väl se alltså. Helt galen förbrukning, vattnet kan ta slut alltså. Ja, helt extrema mängder vatten, dricksvatten har förbrukats senaste dygnet i delar av landet. Jaha. Ja, jag vet inte, konstigt det här som fan. Som sagt, det är mycket Wade i det här, eller Wade i det här, och det går inte att säga så mycket om heller naturligtvis, ja. Men det är mycket som däms upp nu. Inte vattnet i Hoverdammen, det är lågt nu. Men de har ju ABB som tur är. Och ja, sådär faktiskt. Ericsson Report alltså, det är Investor och det är Wallenberg och det är och så vidare. Och han, Michael Curry, han är väldigt engagerad i det här då. Och ja, vi kommer väl möjligen att få se undertecknad i någon dialog med de här människorna inom en inte allt för avlägsen framtid, som det verkar arta sig i det här. Och ja, ni kommer naturligtvis höra om det mer här. Alltså det är ju inte så mycket att be för. Ja, och Zelensky, ja, är han nazisten där eller? Jag vet inte. Ja, det är ju som det är naturligtvis. Och
vad ska vi säga mer då i de här sammanhangen, det är ju liksom, ja, det här med fact checkers och teknikbolag och så vidare, vad är det här för någonting, vad kommer det att landa i? Ja, eller fundera i termer av det här, spjälka upp det kalla kriget eller det moderna kriget i delarna och kolla på hur ser liksom den monetärmekaniska implikationen ut i sammanhanget och så vidare. Vad kan det här vara för något? Vad rör det sig om? Några grundläggande frågor. Sådär. Ja. Som sagt, det är lite speciellt. Det måste man säga. Ja. Och det är ju inte liksom särskilt komplicerat längre, tycker jag. Att många borde tycka i alla fall. Ni ser ju själva i det här, och det är ju klart att det handlar ju mycket om oss själva, det handlar om oss själva, om vår egen självbild, vår egen självkänsla och de här sakerna, det är ju liksom själva fundamentet i alltihop, och allt det här följer ju bara samma givna mönster till vad som ändå måste bli, alltså i form av att människor blir mer medvetet medvetna. Så. Och i dagens värme tänkte jag faktiskt hålla mig så här kort, alltså, för det är inte helt olikt, men i princip är det faktiskt det. Och det är fantastiskt att ha fått göra det här tillsammans med er. Och det här kommer bli en fantastiskt speciell vecka, vill jag påstå. Och ja, eller om det krymper ännu mer nu, alltså, och drar ihop sig. Nu är ju liksom, nu är bågarna spända. Nu är det anläggningar som är. Det är inte något vapen är färdigställd. Det är anläggningen som gäller nu. Alltså. Pjäserna är uppställda ordentligt. Nu går spelet över. I nästa fas. Och ja, vi får väl se när det första sidomyset dyker upp, alltså. Men det här är ju lite signifikativt nu. Jag kan ju sitta här och älta i 5 timmar till. Men nu kör vi bara samma sak hela tiden. Och ni vet redan vad som är vad i det här. Och alternativrörelsen. Jag måste ju komma ihåg det. Att hon heter Charlotta Rexmark. Nu. Det har många talat om för mig. Det är uppfattat. På så vis i alla fall. Och ja, nej, men jag tycker hon försöker liksom närma sig verkligheten lite grann sådär, och det blir trots allt lite bättre om man håller sig i det häradet, alltså. Ja, men det visar sig en massa andra saker sen, ja då så, men man kan ju åtminstone se till att ha koll på det som går att ha koll på, helt enkelt. Det verkar mycket lättare på det viset faktiskt. Så, och ja, med det, kära vänner, så önskar jag er en trevlig måndagkväll, så hörs vi senast på onsdag. Och ja, nu har vi ju så att säga kontakt över pölen då, eller Atlanten, så att det, ja, vi är så att säga med i hanteringen då på ett lite mer öppet sätt än tidigare, och det är ju naturligtvis bra då, och jag vet inte, fantastiskt alltså, det kommer att bli helt otroligt. Men det kommer bli otroligt oväntat för väldigt många. Och vi har väl då mer eller mindre drabbats av insikten att det är nog en viss nödvändighet att vi, så att säga, koordinerar vår marschtakt till att också innefatta de här 112-114 steg per minut, om vi ska vara lite skämtsamma då. Ja. Alltså ungefär 7 km i timmen här då. Ja, det där är ju som det är naturligtvis, men som vi har sagt från början, det här ska slå in härifrån, ifrån USA, och anslaget i början kommer från Ukraina. Alltså Ukraina slår in här i samband med att det gör det för underlivsporslinet och så vidare, och sen kommer så att säga den stora tsunamin kommer i förhållande till det amerikanska mellanårsvalet. Och frågan är hur den här eskaleringen med Ryssland tar sig uttryck, alltså. Hur ser det ut med Baltikum där egentligen? Hur är det med deras rättsliga kapacitet? Hur är det med Ukrainas rättsliga kapacitet egentligen?
och så vidare. Det här är ju liksom ja, det känns som att en del länder är som gjorda för att vila i frid, mer eller mindre. De som har en tveksam konstitutionell grund. Alltså, frågan är vad Sverige har. Vad har de skandinaviska länderna i det här fallet? Varför har inte vi maktdelningsprincip till exempel? Vi har folksuveränitetsprincip. Varför har inga andra länder det för? Är det därför att vi är bättre än alla andra länder? Eller är det någonting annat? Någonting skiljer sig i vart fall. Vi skulle kunna vara då om det inte är att vi är bättre. Ja, vi har inte fattat någonting som många andra i andra länder tycks ha fattat. Då det kan man ju konstatera. Som sagt, det är värt att fundera på de här sakerna nu. Och nu, ja, det här skramlet utanför, det är bara vad det är. Helt enkelt, nu gäller det att ta sig samman. Nu står vi på. Och med det säger jag bara, ha en trevlig helg, så hörs vi senast på onsdag.